Unga får det allt svårare på bostadsmarknaden, vilket sen också påverkar möjligheten att få jobb och att bilda familj. Det menar statliga ungdomsstyrelsen som idag presenterade sin rapport till regeringen om ungas bostadssituation. Från Östersund till Stockholm för att plugga. Och nu hyr hon tillsammans med en kompis en liten etta för 7 500 kronor i månaden. Snart måste hon flytta igen och det är en situation som är vanlig bland hennes jämnåriga. Att dagens unga flyttar hemifrån senare i livet nu än för 10 år sedan. Och att det i mer än hälften av landets kommuner är brist på lägenheter för unga. Det i sin tur påverkar andra viktiga delar i vuxenlivet. Alltså vi ser ju att det får konsekvenser för ungas möjlighet att etablera sig på arbetsmarknaden. Arbetsmarknaden och bostadsmarknaden hänger ihop. Vi ser ju också att det har betydelse för när man väljer att bilda familj och skaffa barn. Mina föräldrar pratar hela tiden om att bostad var en rättighet när de var ung. Så är det ju inte idag. Folk bor hemma hos sina föräldrar, eller så hyr man i andra hand, eller så är man inneboende eller så. Det är det som finns. Det råder stor brist på platser för asylsökande. Migrationsverket letar nu därför bostäder för 1750 personer över hela landet. Ett år sedan övertog Arbetsförmedlingen ansvaret för att ordna bosättning åt personer som fått uppehållstillstånd men ännu inte blivit mottagna av någon kommun. Detta som en del av arbetslinjen som den borgerliga regeringen pushat så hårt för. Det som inte har fungerat är ju bland annat att det är svårt att hitta bostäder. På vissa orter. Där det finns jobb finns inga bostäder. Där det finns bostäder, inga jobb. Det är en ekvation som är svår att få att gå ihop. Andra skäl till platsbristen är att det just nu är ovanligt många asylsökanden. Dessutom föredrar allt fler sökanden att bo i Migrationsverkets regi framför eget boende. I väntan på en lösning söker Migrationsverket nu 1750 tillfälliga platser akut över hela landet. Det kan handla om vandrarhem eller hotell som här i Eskilstuna. Så ser Sverige ut på väldigt många håll. Både det här med utmaningen i att få fler invandrare så att man får fler som arbetar, betala skatt så att vi kan finansiera en välfärd.